Det var tuffa motstånd vi mötte. De var lite större, lite starkare. Och de var mer samspelta än vad vi är. Men vi har ju spelat tillsammans innan i junior. Och det har ändå gått bra där. Så vi känner ju varandra ändå helt okej. Men de verkar vara lite mer stabila tillsammans. Ja, vi kom godt tilbage i andet sæt og var tæt på at... Ja.